Tjena allihop! Det är dags för ett stycke filler. Filler, filler. Live-skriver här. Och vi tar väl vinsterna i den ordningen som de står här. Den som kommer högst upp får Columbus och så vidare neråt där då såklart. Öppna upp random. .org. Där ser ni att det är grönt. Nu ser vi så. Lycka till alla tre. Vad irriterat om man lagt den raden mitt i där. Ja, så är det. Så. 1943. Lycka till nu då allihop. Smash. The Grand Slam tar ju. Jonas lyckades också få ett lag. Tack allihop, hur som helst.